Er grupp, ni som också har DSLR. Du kan formatera. Ni som, ni som har DSLR, kan du kolla här? Ja. Fokuseringskorset, stolpen eller bak i väggen. Precis. Det går inte att se liksom. Och det betyder också att när jag filmar, jag ligger närmare då. Har du inget? Vi kan ta här. Ja, vi håller på att försöka hitta någonting för ett... Det är en dokumentärfilm till dagen. De ska vara redigerad och klart till imorgon. Och hej på dig! Vi är elever på Cinema, filmlinjen. Okej. Och vi fick uppdraget så fort som möjligt ut och filma en dokumentär. Okej. Det låter jättebra. Ska jag vara på bild? Jag kör på det. Ska vara regissör också. Okej, men har jag. Alltså, sen kan vi alltid klippa bort det ifall vi hittar något vettigt. Tänk på fötterna. Jo. Serious face, fan när man är så på den här. Jag ser ingenting. Det är ju så jävla mycket folk här inne också. Men alltså. Du spelar in nu. Ja, det är så sett. Men det är Anto. Såna här grejer, liksom, det är själva, det är redan klart för dig. Liksom, vad som händer hänger med. Min hjärna funkar bättre än Jimmys. Snygg skugga. Där finns det också en jättespännande display här så här. En hjärna som snurrar. Från barnen i Sverige och vi som var i Iran och Irak. Vi såg krig, riktiga skelett som dog istället. Folk dödade bara krig. Har ni nyckel? Gå in till torget. Ja. Vi går och pratar med Anneli. Det är helt god deal för att det är en massa folk där. Nej, men det är exakt en massa folk. Kan du ge mig? Vi får inte filma folk. Går av. Lyssna inte på han. Lyssna på mig. Men lyssna på honom. Är hon inte här? Har ni tid med henne eller hur? Nej, vi kommer från filmskolan. Ja, men har ni tid? Har ni tid med henne? Nej, nej, nej. Nej. Vi behöver ingen tid. Får man göra dokumentär om er? Får vi göra dokumentär om er? Fy att de grinsar på oss. Kolla Robin, fan gör du här? Va? Det är vi som ska filma. Vi jobbar här. Vem har ni pratat med? Den. Har ni pratat med Anneli? Ja, vi har pratat med, men vi sa att ni skulle komma. Kom här. Hej Anneli. Hej. Bra, vi får filma här. Nu? När vi ska kakbuffé? Ja. Ännu bättre. Kan vi filma deras kakbuffé? Ska jag de ska ha fika, sen kommer de ha lektion. Så kan vi kolla på olika klasser. Ja. Och så kan vi följa Anneli också lite grann. Det är internt i skolan, så hur du jobbar och hur Marieborg fungerar. Ja, okay. Så det blir en reklam för själva Marieborg. Ja. Ja, det här är min värld av dokumentär som är oplanerad alltså. That's it. Nu går vi.